jag hoppas du gillar den här lilla specialen gjorde som jag och Zoom 91 gjorde. Jag kan bara göra en snabbkommando här, så det blir idag. Där jag tackar sjukt mycket för att ni har gjort så jag får 500 prenumeranter. Oh my gosh, det är helt jävla otroligt. Och vad fan gör du? Yeah. Så jag vill bara säga här, jag fick det igår för mig, eller förrgår. Nej, jag vet inte, men det var inte länge sedan, förrgår eller igår. Så fick jag det, och jag har redan fått 11 nya prenumeranter. Det är sjukt snabbt jag får. Oh my gosh, oh my god. Okej, okay, oh my god, okej. Jag kanske borde också, jag kanske gör en lite annan mini-special. Men jag visar min, spelar med facecam. Jag kanske gör det, men ja, det får vi se. Det får vi se. Har du något att säga någonting, Zoom? Ja, grattis till dig. Fuck yeah! Framförallt. Och prenumerera gärna på våran kanal, eller på min kanal. Hey, och på Extravens kanal såklart. Ja, det är den här kanalen. Hans kanal kommer finnas beskriven. Fuck yeah, bitch! Så du säger så här, tack för att ni prenumererar på mig, och vi ses i nästa video, vad jag nu gör. Hej då.